Tekniksprånget är ett initiativ egentligen för att ungdomar som har gått en teknik- eller naturvetenskaplig linje på gymnasiet ska få en chans att träffa ingenjörer och få en större inblick i ingenjörsyrket. Så det är liksom betald praktikplats i 4 månader. Vi är på industri- och materialvetenskap på avdelningen produktionssystem. Vi har fått vara med på väldigt många olika grejer. Vi har varit med på konferenser, hjälpt till med intervjuer, spelat in filmer, fått prata med väldigt många ingenjörer och testa på olika tekniker som VR och programmera cobots och ja. Sen har vi fått gå på en massa föreläsningar och licensieringar och vi var och lyssnade på Nobelföreläsningen innan jul och vi har fått låna en massa kurslitteratur också och suttit och pluggat på den. Alltså jag hade väl inte någon klar bild av Chalmers innan jag började. Där pluggar man för att bli civilingenjör och så jobbar man som civilingenjör sen. Men jag tycker att det är väldigt trevlig miljö, det är väldigt trevliga människor och alla är väldigt hjälpsamma. Det är också väldigt mycket mer fokuserat på kunskap än vad jag trodde att det skulle vara. Att kunskap för kunskaps skull och att lära sig för att lära sig, inte bara för att visa upp resultat eller så. Den har gjort den lite mer, känns lite mer möjlig för Chalmers har känts så långt bort innan. Men den har liksom känts närmare nu att det faktiskt är en möjlighet att gå här själv och studera och så. Även min dröm egentligen att plugga utomlands. Sen så i och för sig så erbjuder ju Chalmers utlandsstudier på så här utbytesår. Så det kanske blir något sånt istället om man inte har möjlighet att studera utomlands helt. Men det är väl planen. Jag ska resa lite och sen så tänkte jag börja plugga till hösten. Och jag tror att det blir maskin. Jag är snart färdig med tekniksprånget nu så då är planen att fortsätta jobba lite, resa innan jag tänker börja plugga till hösten här på Chalmers. Lycka till. Tack!